Ja, men där är ni. Våra favoritfruar är äntligen tillbaka. Det är så kul. Vassare än någonsin. Ut med Åsa. Fan vad du kör en jävla på mig. Och med ny tuff konkurrens. Ja, jag har gjort Playboy också. Satanistiskt alltså. Jag är väldigt gullig tills min gräns är nådd. Missa inte den galnaste säsongen av Svenska Hollywoodfruar. Start 27 september på TV3. Programmet presenteras av Comfort och Vinja Maipo.